B6 ablesser graphen funcunens A symmetrilinie emelan de bestat nicaniore armelan dessa null stellena LR den punkten de minsta dar punkten dar där ligger symmetrilinje och den symmetrilinje hela tiden handlar om x är lika med 2. Alltså den mitten där. Lika lång till höger och till vänster. B. Kom ihåg att när man handlar om symmetrilinje, det bara x. Och det är fel att bara skriva 2. Om ni skriver 2 så, det är fel. Ni måste skriva x är lika med 2. Det är ett måste. Minsta värde, det handlar om värde. Ni kan inte bara skriva 1, 2, 3, 4, negativ 4. Många elever bara skriver negativ 4 så. Nej, det får ni inte. Ni måste skriva y är lika med negativ 4. När det handlar om värde, ordet värde handlar om det y-koordinaten eller y-värde. C, nollställen, det betyder antingen vi har en eller två. Många elever skriver bara så här igen. 0, 1, 2, 3, 4. Gör de så. Men det är också fel. Dessa har ingen betydelse. Ni måste skriva x sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med 4. 1, 2, 3, 4. Kom ihåg att ni måste skriva rätt. På nationellt prov, de gör inte det. Ni får fel. Ingen poäng när ni skriver på det här sättet som jag har skrivit här.